Tjena allihopa! Kolla här på min nya annorlunda frisyr. Vad tycks? Det ser ju coolt ut. Fast om jag gör det så här då ser det ju ännu snyggare ut. Eller vad tycker du? Förresten, jag kan förklara om att varför alla virus är inte heller miljövänligt. Den ska jag berätta. Koldioxidutsläppen är ju mycket mycket värre för naturen. Som bland annat djur och även andra. Och även klimatförändringar också. För länge sedan fanns det sån virus som hette spanska sjukan. Fast det lät som att det kom ju ifrån Spanien. Fast det faktiskt kom ju från USA. Och då var det ju samtidigt som första världskriget. Och amerikanska soldater stred ju i Spanien. Och då sen alla som bor i Spanien blir ju smittade av det. Och så spreds det hela världen. Och då dog miljoner. Då var spanska sjukan mycket värre än den här nya nutida viruset, coronaviruset. Och det var som var också mycket värre, det var ju den andra världskriget. Fast den här coronaviruset är ju inte heller miljövänligt. Eftersom alla virus är ju inte miljövänliga. Eftersom inte alla, jag tror inte alla virus som smittar på djur, men denna viruset kan ju göra det. Alltså denna nya coronaviruset, alltså. Jag har hört att katter kan bli ju smittade. Så det är ju inte miljövänligt, nej. Det är ju inte alls det. Fast koldioxidutsläppen var mycket värre än det. Och det var ju också besvikelse för allihopa också. Många ville ju ha semester i år och även bröllop och så även annan och sånt. Och alla ville ju helst också
tar själv och tar maten till sig själv i matsalen. Men det blir inte så på grund av den här krisen. Ja, fast det finns ju lite god nyhet om det här coronaviruset, alltså det är ju dödstalet. Det är ju som en låg dödstal. Fast Norge var ju först. Tror att Sverige kan bli ju sen bättre i igen, fast det var ju först dödstal som blev ju låga först och sen kan det här coronaviruset bli borta helt fast. Det går inte så här snabbt. Det som är dåliga nyheten. Och dåliga nyheten är att det finns ju många människor som ignorerar. Jag önskar jag skulle vilja vara en hjälte att stoppa den där som hade hänt. Men jag kan ju inte kinesiska, fast jag kan ju engelska. Det finns många människor också besvikna på att det blir ju inte filmer på från mars till maj. Det tar ju men eller kanske mer, men kanske bara mars till maj bara, alltså i Sverige, men vi är ju inte helt säkra om det. Jag hoppas att det skulle bli ju botat också, men jag hoppas att det blir bättre sen, hoppas jag, och jag tror det kan bli. Och även att jag också hört den där amerikanska pastorn att han tror att Gud kan blåsa iväg coronaviruset. Men jag tror jag är helt expert på det för man kan inte blåsa iväg coronaviruset, alltså i verkligheten, eftersom det är ju omöjligt. Eftersom det är ju ett virus. Som lyssnar inte på någon pastor om att prata om Gud som blåser iväg coronaviruset. Jag tror att det är inte sant. Det är ju lögn. Tack för att ni tittar. Hej svejs!